Backman, du har idag valt att förlänga ditt kontrakt med Villa. Ja, det stämmer. En säsong till blir det i alla fall. Du trivs i Lidköping och med Villa? Ja, men det känns bra. Så det känns bra att ha gjort klart det så här tidigt också. Så jag vet vad man ska göra även nästa säsong. Imorgon, fredag, så drar ni upp till Kalix. Det är en bit att åka. Hur går färden? Hur ska ni resa? Ja, det är en liten bit upp, men det kommer nog gå bra, det tror jag. Vi kommer åka buss till Arlanda, antar jag, där. Och så flyger vi därifrån upp till Luleå och sen vidare buss till Kalix då. Hur mycket tar en sån resa på krafterna, man tänker på spelet fram på kvällen sen? Det är klart att det blir ju en hel dag resa liksom, i stort sett, men det sitter mest i huvudet, så det är inte så mycket att fundera på, utan det är bara att köra på helt enkelt. Kommer ni natta över uppe i Luleå eller Kalix? Ja, jag tror att vi sover i Luleå igen och sen åker vi hem tidigt lördag morgon då. Och sen är det Kalix tur att resa? Ja, precis. Dubbelmöte fram och tillbaka. Så det här är väl kul, då är det deras tur. Vad om själva matchen då? Hur har du spelat med Kalix tidigare? Ja, det har jag gjort ett antal gånger. Och Kalix det är ett bra lag och framförallt på hemmaplan är de bra, så det kommer nog bli tufft, men vi ska få åka upp och göra en bra match helt enkelt. Men det tycks inte vara någon risk för att kylan sätter stopp för matchen i alla fall. Det har hänt tidigare upp i de breddgraderna att det varit för kallt att spela. Ja, det händer ibland, men nej, vad jag har förstått också på väderleksrapporterna så ska det väl inte behöva bli otroligt kallt, så det blir nog bra. Ja, då får jag önska er lycka till där uppe då. Tack så mycket.